dagens avsnitt av Originalen på stan så träffar vi Kent Zetterberg. Inflyttat till Norrköping på grund av kärleken. En gammal silversmed i Norrköping som just nu har varken lokal eller plats att hålla till. Vi får en trevlig pratstund. Han berättar om kärleken och när han gifte sig på Himmelstalundsfältet med sin stora kärlek som han lever med än idag. Häng på! Träffa silversmeden Kent Zetterberg. Karlskalle, ja. Ja, just det. Ja, där jobbar jag. Jaha. Ja, visst. Och sen såg jag han där. Hyran var det ute. Ja. Det var hyra kostnaden. Nej. 14 000. 14 000? Ja, yes. Fy fan, det är skapligt. Ja. Men man ser ju, här ser man ju lite av dina... Varför bara visa lite spår på dina... Ja. Det är ringar som du har gjort själv förstås. Och det här är alltså min senaste ring. Ja. Norrköpingsringen. Och den här är då Motala ström, våran vattenfall. Ja, visst det. Och det här är då en solöga som designade 05. Ja. Yes. Jag kommer, yes. Men vart håller du till nu då med dina... Du, det är så här, vad ska jag säga. Ja, då. Ingenstans. Nej. Tråkigt. Ja. Faktiskt. Men är du uppvuxen i Norrköping eller? Nej. Jag kom hit på Bananskal. Jaha. Kan du berätta lite? Ska jag berätta? Ja, det var en kvinna förstås. Ja. Då var jag på augustifesten. Ja. 2001. Ja. Och sen tog hon mig. Och jag hade en annan kvinna med. Ja. Och du hade en annan kvinna när du kom hit? Ja, ja, nej men alltså, vi såg i stanet då. Och så hade jag en annan kvinna. Och så sa hon såhär. Kvällen. Så hon såhär. Har du problem? Ja. Ja. Och så på den vägen flyttade jag hit. Ja. Och flyttade hit på kulturnatten. Ja. Ja. September någon gång där brukar jag. Ja just det. Sist. Ja. Slutet av september ja. Slutet av september. Ja du, men är du... Tillsammans med kvinnan fortfarande? Absolut. Ja. Wow. Ska vi se här? Första bröllopet. Ja, vad trevligt. Wow. Kolla nu. Ja. Ser du? Ja visst. Vad kolla, fint. Kolla här då. Alla, kolla hur många som var med då. Ja, vad häftigt då. Yes. Vart är det där någonstans då? Himmelstalund. Ja. Ser du datum? 24 augusti. Ja visst. Halv tio. Halv nio. Gör du va? Ja. Det var kul alltså. Ja. Annars då? Du ser ju ut som att du är en gammal viking. Ja men du ser ju det här. Ja. Sådär. Ja jag ser det. Som jag har mörd på. Ja. Det... Har du aldrig haft den här stilen? Du har haft såhär stil jämt eller? Ja. Ja. Ja, man är det igen. Ja, verkligen alltså. Och det är så att... Vad ska jag säga? Att man är sin egen person. Ja. Och visst sticker jag ut. Och det är så att många kvinnor tittar på mig. Ja. Det går till en kvinna. Hon var 80 år. Vet du vad hon sa? Nej. Vilket vackert skäl. Ja. Ja, det är det ju. Nej, nu. Okej, men det är... Du måste hem och kolla. Ja, ha det så bra. Hej då. Vad lång intervju. Ja, det var det.